Jaha, kära radiolyssnare, då är vi i etern igen, jag och Rolf Johansson, och jag heter Perra Ljungberg. Och det är dags för en ny omgång av Roffes Records. Känns det bra, Rolf? Känns bra att komma igång här nu igen. Ja. Hoppas du tycker det är trevligt. Du var lite ringrostig, men vi får lägga dig och med. Vi får lägga oss slå upp oss lite inför hösten här. Ja, vi får ta lite varsel. Sommaren varit bra, Rolf? Det har gått fint. Det är jättebra. Det har gått över förväntan. Och du har varit på kusten och fiskat makrill, eller? Ja, dåligt i år. Var det dåligt i år? Ja, nej, det fanns, men jag har inte, det har inte blivit av. Du har inte varit ute? Nej. Nej. En liten repa tog vi ju i din fina bil i alla fall, som vi utlovade i programmet innan sommaren. Lloyden, ja. Den var vi ute i. Trimmad Lloyd. Trimmad Lloyd, ja. Men nu är vi på gång igen inför hösten med lite nya, och jag vet ju det att när jag ringde upp det här tidigare och sa att nu ska vi köra igång, så fyllde du ju din lilla badpool där hemma med 78 varvare stenkakor och drog på dig dina blommiga badbyxor och dök rakt ner. Yes. Och de som klarade det uppet, de har du tagit med hit. Ja. De skivorna. Jag tog med en liten bunt att börja med. Ja, vad är det för artister vi ska höra på idag, tror jag? Idag blir det mycket 50-tals rock and roll. Ja, det är Elvis, det är Jerry Lee och det är Conway Twitty och oj oj oj. Många. På stenkakor alltihopa. Allt är stenkakor. 78 var. Ja, jag fick ju putsa upp grammofonen här och trimma upp den och säga till att nu kör du 78 varv. Vad är det, sa han? Ja, det är ju, det ska gå fort, vet du, så. Ja. Så sen hade du de här skivorna du har haft med dig nu till första programmet här. De ligger ju i såna här, de här gamla 78-varvarna ligger ju i såna här fantastiskt fina, nästan pappkartonger. Alltså där är hål då i mitten där man ser skivetiketten. Det är originalet. Mm. Men så står det ju lite reklam på de här. Ja, det är rätt så kul. Den här första skivan vi ska spela, där är ju ett sånt här konvolut med lite reklam på. Ja, den här skivan är inköpt i den RCA skivmärket då. Ja, just det. Ja. Den är inköpt i Göteborg. Ja, AB Nordiska Musikaffären i Göteborg. Just det. Och den här köptes någon gång på 50-talet, antar jag. Antagligen. Ja. Sen finns det en liten skön annons där. Ja. Det står så här att den där affären säljer också grammofonen Gremona, ja. Och det är ju tydligen en fantastisk grej. Den har inbyggd resonanstondelning. Vet du vad det är? Ingen aning, men det låter ju väldigt, väldigt avancerat. Ja, och den återgiver väldigt fin sång. Ja. Musik. Ja, utan biljud. Utan biljud, ja. Står. Och sen är det så här att den kostar ju 95 spänn. Oj, oj, oj. Det var pengar det. Men om jag kunde köpa på avbetalning också. Ja, det var lite svårt med ekonomin. Ja. Då fick man avbetalning 10 kronor i månaden. Du, för en sån fin, elegant grammofon, förstår du. Gremona. Ja, men du, nu har jag putsat upp min grammofon. Den är inte så himla fin, men den går i 78 varv i alla fall. Vad är det vi ska lägga på nu först här då? Nu drar vi igång en Carl Perkins låt. Okej. Okay. Fast en version av Elvis Presley. Oj. Ja. Den är inspelad 1956. Oj, oj. Det är Blue Sweet Shoes. Av Carl Perkins, men här med Elvis Presley. Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready, now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face, slander my name all over the place. Well, do anything that you want to do, but not, honey, lay off them shoes. And don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoes. Let's go, cat! Burn my house, steal my
my car, drink my liquor from an old fruit jar. We'll do anything that you wanna do, but honey, lay off of my shoes and don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoes. Lock it. For the money, blue for the show, three to get ready now. Go, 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 but don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but take help for my blue suede shoes. Well, it's blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. Yeah! Blue, blue, blue suede shoes, baby. Blue, blue, blue suede shoes. Well, you can do anything but take help for my blue suede shoes. Där hade vi Elvis Presley med Blue Suede Shoes från 1956. Och det hör ni här i Roffes Records, ett program producerat av oss två, Perra Ljungberg, Rolf Johansson, för Studiefrämjandet i Falköping. Och den här hösten är det Roffes stenkakor 78 varvare som gäller. Mm. Nu ska vi gösa på igen, Rolf. Jajamensan, då tar vi en ny rockkung här som heter Jerry Lee Lewis. Wow. Då och gäller en låt här som heter It'll Be Me. Mm. Den är det är bra fart på den. Vem har skrivit den? Den har en skrivit här som heter Clements. Clement, ja. En amerikansk kompositör. Ja. Han dog nyligen. Jaha. 2013. Ja. Och vi kan ju säga baksidan. Antagligen är det nog framsidan, tror inte det. Jag råkar ju vända på den här skivan. Så att det är ju den här Whole Lotta Shaking Going On. Ja, visst. Väldigt känd med det. Det är ju kioskvältare med Jerry Lee Lewis. Pianokungen, pianotarsan. Ja. Boogie-woogie-man. Boogie-woogie. Ja. Och jag säger det igen, jag blir förtjust när du kommer de här skivorna och jag fick se de här fodralen som skivorna ligger i. Så var jag ju tvungen att läsa på dem. Och den här plattan... Mm. Den kom ut 1957, va? 1957, yes. Ja. Och den här har alltså sålts då på Bertil Cederqvists bokhandel i Jo. Ja. Aj, kan man ju bara fundera. Jag tänkte själv, telefonnummer 18. Ja. Alltså om man då slog 18 där 1957 och så ringde upp herr Cederqvists bokhandel då, så frågar man då: ja, herr Cederqvist, jag är ute efter en skiva med en insjungning av en melodi som heter It'll Be Me med herr Lewis. Har ni möjligtvis den i lager? Kanske, jag ska ut och kolla. Ja, vad trevligt. Ja, men den har vi lager här faktiskt. Den har vi här. Det är bara att komma hit och inhandla denna insjungning av It'll Be Me med Jerry Lee Lewis 1950. Well, if you hear somebody knocking on your door, if you see something crawling up across the floor, baby, it'll be me. And I'll be looking for you. If you see a head of peeping from that hole, if you see somebody climbing up a telephone pole, baby, it'll be me. And I'll be looking for you. Gonna look on the mountains and in the deep blue sea. Gonna search all the forests and look in every tree. But if you feel something heavy on your fishing hook, if you see a funny face in your comic book, baby, it'll be me. And I'll be looking for you. If you hear a fox calling out in the night, if you see somebody hanging from a
lamp post bright, baby, it'll be me. And I'll be looking for you. If you see somebody looking in all the cars, if you see a rocket ship on its way to Mars, baby, it'll be me. And I'll be looking for you. Gonna look in the city where the lights are blue. Gonna search the countryside, all the haystacks too. If you see a new face on a totem pole, if you find a lump in your sugar bowl, baby, it'll be me. Looking for you. Ja, där hade vi Jerry Lee Lewis med It'll Be Me. Här spelar vi stenkakor i Roffes Records. Och nu kommer en riktig klassiker här som Rolf har letat fram. Här kommer Blueberry Hill med Fats Domino. Blueberry Hill är skriven av tre herrar som heter Rose, Stock och Lewis. Käcka gubbar alla tre, tror jag. Ja, det var det. Ja. Låten var väldigt populär redan på 1940, så spelades den in i sex olika varianter, alltså, så att låten har funnits med länge, men det var ju först när Fats Domino fick tag i den på 50-talet som den blev en stor hit, och den har ju hängt med. Och här har vi den nu på en 78-varvare, alltså ifrån 1956. 56. 1956. Ja. Och det här är ju också i en skön konvolut, en skivpåse från Ronneby, va? Ja, den är inköpt i Ronneby musikaffär i Ronneby, ja. Och dit är telefon 392, så det var en siffra mer där. Kan ni försöka ringa, ja, till Ronneby, 392? Och det är platsens största specialaffär där i Ronneby. Ja, det står platsens största, ja. Alltså det står inte Ronneby största. Nej, det är kanske en specialaffär, jag kanske menar så. Nej, men jag tror att platsen, de menar nog att det är Ronneby, ja, i alla fall. Ja. Det är ingen annan plats. Nej, det är klart inte. Det kan inte vara. Nej. Plast. Ja, plast. Ja, det är ju populärt idag. Platsens största specialaffär står där på det. Ja, det menar jag nu naturligtvis. Ja. Och de har ett väldigt stort utbud av instrument och grammofonskivor. Och sen marknadsför de Luxor radioapparater. Det är ju ett känt märke. Det är ju fina grejer alltihop där. Och i Ronneby kunde man alltså gå till den här musikaffären, ja, bland de fina Luxor, radiorna och allt annat, och köpa Blueberry Hill med Fats Domino. Och året var 1956. Sex. I found my thrill. Melody, but all
Ja, här var det muntert. Det var Blueberry Hill vi hörde på. Vi blev så fulla i skratt här och, ja, av detta. Det är Fats Domino Blueberry Hill har vi gjort från 1956. Och nu ska vi, ja, gå på en annan, en rockkung från, ja, 50-talet. Nu kommer den från 50-talet här igen, ja. Och det är Gene Vincent and the Blue Caps med Lotta Loving, som var inspelad 1956 redan faktiskt på skivmärket Capitol. Och den har vi på en stenkaka här. Ja. Jag kollar, den är skriven av en kvinna som heter Bernice Bedwell. Hon föddes 1918 redan och gick bort 1962. Och så hittade jag en sajt på nätet där man kunde se vad hon har. Och jag funderar på om hon har skrivit fler låtar. Men då fick jag en hel radda inspelningar av just den här låten. Så den blev alltså himla känd, så hon kanske inte behövde skriva något mer. Nej, antagligen inte. Och här har vi då Gene Vincent, som jag mest kommer ihåg med en låt som heter Bebopalula, she's my baby. Och det Bebopalula. Alltså det är så bra, så ja. Ska vi strunta? Nej, vi kör skivan. Gene Vincent, Lotta Loving. Well, I wanna da-da-da-da love it. Oh, well, I wanna da-da-da-da hug it. So, baby, can't you see that you were meant for me? I want your lovin', yes, sirree. Oh, well, I wanna da-da-da-da hug it. Oh, well, I wanna da-da-da-da kissin'. So, baby, please proceed to give the love I need. I want your lovin', yes, indeed. Oh, well, I want you, I love you, I need you so much. Why don't you give up with that magic touch? You send me, you thrill me, baby, you're so fine. I want your lovin', baby, all the time. Oh, baby, I wanna da-da-da-da lovin'. Oh, baby, I wanna da-da-da-da kissin'. So, baby, don't forget, I'm gonna get you, yeah. I want your love, oh, you better run. Well, I want you, I love you, I need you so much. Why don't you give up with that magic touch? You send me, you thrill me, baby, you're so fine. I want your loving, baby, all the time. Oh, baby, I wanna love it. Oh, baby, I wanna lot of hugging. So, baby, don't forget, I'm gonna get you, yeah. I want your loving, oh, you better rock. Well, I wanna da-da-da-da loving. Oh, well, I wanna da-da-da-da hugging. But baby, don't forget, I'm gonna get you, yeah. I want your love, oh, you bet well. I need your love, oh, you bet well. I want your love, oh, you bet well. I need your love, oh, you bet well. I want your love, oh, you bet well. Det här var Lotta Loving med Gene Vincent, och här kör vi stenkakor idag i Roffes Records, så det skvätter om den. Grammofonen får gå på högtryck. Det var en fiffig grammofon det här som jag fick tag i, för det finns en knapp för 45 varv och en för 33. Och jag tänkte, hur ska jag göra nu då? Men trycker man ner bägge två, så ja, 45 plus 33, det blir 78. Det är ju precis det. Det är ju perfekt för oss idag, Rolf. Ja. Det här passar utmärkt i de här gamla stenkakorna. Ja. Nu ska vi ha en annan. Nu ska vi köra en riktig kändis igen. Och det är en låt som heter Think It Over. Och det är The Crickets. Och Buddy Holly som sångare där. Ja. Och den här skivan tror jag spelades in 1958. Men gavs ut 1959, jag tror det är så. Ja. Och det var då han omkom ju sen då, Buddy Holly. Just det. Ja. Just det. Så det var med det sista han gjorde där, kan man säga. Ja.
Låten är skriven av Buddy Holly, ja, och Jerry Allison. Jerry Allison. Jag tror att Jerry Allison var med i The Cricket. Så ja, troligtvis. Norman Petty tror jag var skivproducenten, men det är jag inte riktigt säker på. Men ja, vi trycker väl ner de där båda knapparna 45 plus 33 och kör igång med The Crickets Think It Over. Där hör vi The Crickets med låten Think It Over på skivmärket Brunswick, heter det, va? Ja, Brunswick Records. Brunswick Records. Ja, vi går vidare med en annan riktigt känd sångare, artist, amerikansk artist. Ja. Som hade artistnamnet Conway Twitty. Han hette egentligen Harold Jenkins, tror jag. Och han började på 50-talet som rock-pop-sångare. Och sen vet jag att fram på 60-talet och 70-talet så var han ju en väldigt, väldigt uppskattad country-artist och sjöng många, många år ihop med Loretta Lynn. Jajamän, klassiska country-sånger tillsammans. Ja. Men han började ju rockens bana. Han började på 50-talet redan, ja. Vad ska vi slänga på med honom då? Nu kör vi igång en riktigt fin liten smörlåt här faktiskt. Som heter It's Only Make Believe. Du, den provlyssnade jag förut. För jag kollade så att skivan gick lagom fort och sådär. Ja. Och den är ju så himla vacker så jag satt och grät. Ja, jag fick också en tår bara du pratade om det här. Ja, jag fick ta fram näsduken faktiskt för jag blev så rörd. Och det är skivmärket MGM. Det är fint. Metro-Goldwyn-Mayer. Yes, och den släpptes 1958. Då tar vi fram näsdukarna igen, Rolf. Ja. Och så kör vi den här. Ja, men vi tar den då. Ja, kör. People see us everywhere. They think you really care. But myself I can't deceive. I know it's only wedding ring, my all, my everything, my heart, I can't.
can't control. You rule my very soul. My only prayer will be someday you'll care for me, but it's only vain. Believe. My one and only prayer is that someday you care. My hopes, my dreams come true. My one and only you. No one will ever know how much I love you so. My prayers, my hopes, and my schemes. You are my every dream, but it's only made believe. Oh. Ja, vad säger man? Ja. It's only make believe, alltså med Conway Twitty. Man blir ju tårögd. Ja, Rolf, vi får skärpa oss. Ja, det blir lite svårt att presentera nästa nu. Ja, du får försöka här nu. Jag tar av den här Conway Twitty-skivan nu. Och så, vad ska jag lägga på nu, tycker du? Nu ska vi ha en lite mer udda man sångare och här, som inte alla känner till, tror jag inte. Utan nu ska vi höra på en som heter Marvin Rainwater. Cool Lotta Woman. Vad så? Hette han Rainwater? Ja, Regnvatten. Sicken kille det. Det är det. Marvin Regnvatten. Ja. Jag ser på skivan att han har till och med skrivit låten, tror jag. Det står M. Rainwater. Måste det vara han? Ja, det är han som har gjort detta. Så. Det är inte hans morsa då? Tunnan kallat. Ja. Nej, nu ska jag säga. Regnvatten heter han i efternamn. Ja. Rainwater. Och det är MGM skivmärke där också. Mm, han fick vara med bland de stora grabbarna här. 1958. Ja. Går man ut här. Ja. Du, han blev rätt så gammal den här killen, ser jag. En gammal stönk. Ja, en gammal. Gammal Regnvatten, han blev 88 år. Ja. Föddes 1925. 25, vet du. Ja. Och dog alltså 2013. Mm. Marvin Rainwater, och det sägs om honom. Jag kollar lite. Jag blir så intresserad. Jag har aldrig hört talas om den här gubben, alltså. Han uppträdde, han sjöng rockabilly och country och pop och så här. Och på 50-talet, 60-talet, han uppträdde, så uppträdde han i indiandräkt. För han påstod att han var besläktad med Cherokee-indianerna. Och det kanske stämmer, vad vet jag. Men heter man Rainwater, alltså regnvatten, och blir 88 år, då är man kanske Cherokee-indian, vem vet. Fanns en indianhövding som hette Regn i ansiktet, har jag hört talas om. Säger du det? Ja. Vi kanske har säga släkt. Ja, vem vet. Här kommer Marvin Rainwater med... Med, vad heter han nu då? Marvin Rainwater. Ja, men vilken låt? Ja, så låten. Det är Whole Lotta Woman. Whole Lotta Woman. En hel massa kvinna kommer där med Marvin Rainwater. A whole lot of loving just to keep my baby happy. It takes a whole lot of kissing and a whole lot of holding her hand. It takes a whole lot of loving just to keep my baby happy. For she's a whole lot of woman and she gotta have a whole lot of man. Well, when she loved me so hard. Make me mad. And when she hears me, well, she don't miss me. I know I've been had. It takes a whole lot of loving just to keep my baby happy. It takes a whole lot of kissing and a whole lot of holding her hand. It takes a whole lot of loving just to keep my baby happy. A whole lot of woman and she gotta have a whole lot of man. Almost make me mad. And when she came
miss me, well she don't miss me. I know I've been had. It takes a whole lot of loving just to keep my baby happy. It takes a whole lot of kissing and a whole lot of holding her hand. Ja, det var Whole Lotta Woman med Marvin Rainwater, han som ja, sa sig vara Cherokee-indian, eller i alla fall besläktad med. Nu ska vi runda av det här Roffes Records för idag. Sista skivan ut på skivtallriken idag blir en väldigt känd låt. Ja, och många har spelat in den. Jag tror den spelade in den här låten. Den heter alltså Singing the Blue. Singing the Blues. The Blues menar jag. Ja. Ja. Och det var tre stycken som spelade in den här. Och det ihop? Var, nej, de gjorde tre versioner. Ja, okay. 1956 allihop faktiskt. Okay. Och det var Guy Mitchell. Och det är ju den vi ska lyssna på. Ja. Men bland annat så har Tommy Steele gjort den här. Och Marty Robbins. Just det. Och alla tror jag spelade in 1956. Tommy Steele var ju den som blev mest känd, känd kanske. Men den där Guy Mitchell, han hette ju inte Guy Mitchell. Nej, det var artistnamn. Han hette George Albert Chernick, står det i pappren där. Han var född i Detroit 1926. Ja. Han var en gammel. Så. Samtidigt som T-Forden kanske. Ja, precis. Han var någonstans där. Så det. Ja. Sen dog han i Las Vegas. Om han gjorde det där vet vi inte. Nej, men dör man i Las Vegas så har man tittat för mycket i rouletten. Tror det kan jag. Vara så. Kan vara så. Jag vet inte. Vi ska inte anklaga herr Chernick för det där. Han kanske snubblade på ett bananskal och slog huvudet i eller något sånt där. Sånt händer i Las Vegas också, vet du. Ja. Men det vi ska lyssna på och avsluta Roffes Records med för idag, det är då ytterligare en stenkaka inspelad 1956, och det är Guy Mitchell Singing the Blues. Men just det! Det får inte glömma konvolutet. Nej! Nej, det håller jag på att glömma. Det här, just det. Här har vi ett konvolut, en sån här pappkartong runt den här skivan. Ja. Och den kommer ifrån Aktiebolag Musikindustri. Och på den, på konvolutet där så står adressen Trekanten och så står det adressen Storgatan 5. Men det står inte i vilken stad. Men det har vi lurat ut. Falköping. Yes! Ja. Alltså den här skivan har funnits på Musikindustri i Falköping. Där köptes nog den här. Ja. Och vad var det jag skulle säga om det nu då? Det var ju att det var en som hette Rosvall. Just det, som ägde den här affären. Ja. Och det var även radioindustri. Ja, just det. De sålde radio, både radio och musikinstrument. Ja, jag tror att det hade några samband där. För att det låg ju på Storgatan 4 och 5. Ja. Och sen var det två stycken sådana affärer på Trekanten. Som också hette radioindustri och musikindustri. Ja. Och där på Trekanten, där skötte fru Rosvall. Det var hon som var den som skötte affären där nere. Okay. Påstås det. Ja. Hade jag en kompis, han köpte sin första skiva där. Och det var Elvis. Ja. Han berättade för mig, det var han som kunde lite. Ja, vad kul. Då fick vi lite kuriosa om Falköpings musikaffärer. Men du sa ju något roligt att vid den tiden hade Falköping rätt många affärer. Ja, det var det vi gjorde i en jämförelse här med Skövde, vad heter det? Ja, Skövde heter den stora, världens största stad. Ja, den stora hemska stan när vi vågar inte åka in där. Och det var så att i Falköping så fanns det faktiskt 12 näringsställen där man kunde köpa skivor, stenkakor. Oj. Och
stackars Skövde hade ju bara 5 sådana affärer. Oj, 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 oj. Där ser man, det här var i alla fall 1956, då var vi större än Skövde när det gällde musikaffärer. Oh, ja. I alla fall. Skivaffärer. Okej, okay, men då tar vi väl och sjunger lite blues ihop med Guy Mitchell och så säger vi tack och hej tills vi ses nästa gång med Roffes Record. Så kolla i tidningen och håll koll på när ni hör oss igen. Roffes Records säger hej då med Singing the Blues, Guy Mitchell. Shingling. Shingling. Well, I never felt more like singing the blues, 'cause I never thought that I'd ever lose your love, dear. Why'd you do me this way? Well, I never felt more like crying all night, 'cause everything's wrong and nothing ain't right without you. You got me singing the blues. Singing the blues.